Hallå! Nu tänkte jag fortsätta min booktalk, inte booktalk, jag bara skojade. Jag tänkte fortsätta mitt Boksluken babblar om bokmässan. För jag avslutade ju förra gången efter att vi åt lunch, eller jag åt lunch, min kompis tittade på. För att annars hade den videon blivit jättelång. Nu blev den säkert 8-10 minuter ändå. Och jag tycker egentligen det är lite för långt. Jag vill hålla mina videor hyfsat korta. Men när bokslukan sätter igång och babblar så slutar de aldrig. Så att de blir väldigt långa. Säkert osammanhängande, säkert tråkiga. Men det skiter jag i. För de filmar jag ändå. Så sen efter lunch så det var ganska sen lunch för att jag var helt stressad en timme där. Men då gick vi på fanfiction workshop. Och det var ganska roligt, tycker jag. Eller det gjorde inte alls det. Alltså, jag är väl lite intresserad av fanfiction. Men inte på det sättet. Så att liksom, det var en liten kul grej, men ja. Det roliga i sammanhanget, om nu någon vill höra det, vilket förmodligen ingen är intresserad av, var att vi hade kommit dit och satt oss och så ser jag en person komma. Och det är alltså då, jag vet inte om någon av er följer henne, men jag vet att jag rekommenderade henne på min blogg och jag kan lämna en länk här under till hennes YouTube-kanal. Och det är en YouTuber som hon kallar sig Itreniel på YouTube. Och min spontana liksom så impuls var bara att liksom ropa, men hej, vad kul att se dig. Men det var ganska bra att jag höll tillbaka den impulsen. För liksom, alltså, vi känner ju inte varandra. Det är liksom, jag har kommenterat någon gång på hennes videoklipp, hon har svarat typ så. Och liksom, för er som inte vet vem hon är ingen stor YouTuber. Hon har, senast jag kollade hade hon 600 prenumeranter. Nu kan det vara så att någon kanske 700, vad vet jag. Men hon kommer dit också och ska också på den här fanfiction workshopen. Och alltså jag frågar henne sen, liksom bara börjar prata med henne ändå, liksom frågar, men är det du som är Itreniel och kul, du är bra. Ärligt talat vet jag inte om jag sa att hon är bra. Men om du tittar på den här videon nu, du är jättebra. Alltså du är typ en av de bästa YouTuber jag har hittat. Så jag tycker att du ska ta åt dig om du nu mot all förmodan ser den här videon. Och för er som är intresserade av hennes kanal så länkar jag den i beskrivningen. Så kom hon dit i alla fall. I och för sig pratade vi inte så mycket då. Vi sa typ hej, kul. Vi gav varandra en kram. Sen så lämnade jag min kompis där på fanfiction workshopen. Och gick iväg till Wombat förlag, hade någon typ så här författarmingel eller någonting. Det var typ 5 författare tror jag som skulle vara där. Och Anna Alund skulle vara där. Så att jag stack dit och fick hennes bok signerad. Så att det var de 5 böcker jag fick signerade. Så att då gick jag bort till hennes monter. Eller inte hennes monter, men till en monter. Fick du bara signerad. Och hon var jättehärlig. Fick en kram. Sen ledde jag rätt på min kompis igen. Och det är någon timme där på eftermiddagen där jag inte har en aning om vad vi gjorde. Jo, vi var och lyssnade på Sara Bergmark Elfgren också. Hon pratade om De dödas röster. Alltså, om ni inte har lyssnat på De dödas röster så tycker jag absolut att ni borde göra det. För att alltså den är jättebra. Jag vet inte om jag kan länka den i beskrivningen, för jag vet inte vart jag kan hitta en länk till den. Men det finns på typ alla poddtjänster. Alltså, jag lovar att ni kommer hitta De dödas röster om ni bara försöker. Så det tycker jag var jätteroligt. Och gjorde vi mer? Jag har en känsla av att vi gjorde något mer. Men jag vet inte vad det kan tänkas vart. Nej, det var det klockan 4. Sen gick vi upp till min kompis mamma och
lämnade ifrån sig alla sina böcker. Jag hade kvar mina böcker i min ryggsäck för jag orkade inte ta upp dem ur ryggsäcken. Och jag ville inte lämna hela ryggsäcken för att jag hade min plånbok och det där och det liksom kanske vill jag ha. Och jag orkade inte ta ur plånboken. Så att jag gick runt med min tunga ryggsäck. Inte jättebra. Sen gick vi ner igen. Vi typ bara gick runt lite då, tror jag. Jag var rätt trött. Jag vet inte om vi satt oss någonstans och bara lyssnade på någon som tjatade. Sen gick jag... Nej, det gjorde vi inte. Vi hade inte jättelång tid förresten. För att 5 sen... Alltså Sara var 4 och 5 så skulle jag till Rabén & Sjögren igen. För de skulle snacka Harry Potter, den 8:e boken. Så då var jag ju såklart tvungen att gå dit. Varför jag så mina naglar? Så att jag gick till Rabén & Sjögrens monter. Där träffade vi i Tränel igen och hennes kompis. Först lyssnade vi, det höll på 10 minuter. Och sen var det 2 grejer emellan. 2 10 minuters grejer emellan också. Så vi stannade kvar, jag och min kompis. I Tränel och hennes kompis, jag vet inte riktigt om de var typ halvt kvar och halvt inte kvar. Det var liksom men sen kom de tillbaka till Harry Potter-quizet. Och ja, det var liksom jättenice. Och sen efter Harry Potter-quizet då är klockan liksom så här 26, så att bokmässan stängde om så här 20 minuter. Och men då stod vi och pratade med, nu vet inte jag om jag säger rätt, men det var liksom jag, min kompis och sen i Tränel och hennes kompis. Och så tror jag att det var dottern till någon som hade översatt de 7 tidigare böckerna. Om någon vet att jag har fel, typ du i Tränel, Miriam. Alltså jag vet inte om jag ska kalla henne i Tränel eller Miriam, för att hon heter liksom Miriam i verkligheten. Och jag vet liksom inte, jag vet inte vilket hon föredrar, men vilket så. Om du vet vem det var och jag har fel, så får du gärna kommentera det också. För då, ja, vi stod och pratade lite i alla fall om massa Harry Potter-relaterade grejer. Och det var jätteroligt. Vi upptäckte att jag och hennes kompis och hon och min kompis var väldigt lika. Liksom. Jag och hennes kompis är liksom kluvna mellan Ravenclaw och Slytherin. Och hon och min kompis är Hufflepuff. Men jag tyckte det var så himla roligt, liksom, 2 Hufflepuff, det är inte jättemycket slump. Men att 2 stycken som är liksom kluvna mellan Ravenclaw och Slytherin stötte på varandra liksom bara så. Det känns lite coolt. Så att det var typ det som var min bokmässa. Sen tog bokmässan slut. Vi gick iväg ner till stationen, eller vi gick åt kebab först. Och sen gick vi ner, tog tåget hem och så var jag hemma typ 9:30. Så det var en helt underbar dag och jag hoppas att det var fler än jag som tyckte det. Så att, var ni där i år? Vad gjorde ni? Hade ni det bra? Hade ni det inte bra? Det hoppas jag inte. Jag hoppas att alla hade det jättebra på bokmässan. Men ni får jättegärna kommentera. Det skulle vara jättekul att få höra. Och så syns vi. Hej då!